Hej! Idag är det en spännande dag. Vet ni om att vi ska bygga en alldeles ny och fin förskola här som är färdig nästa år? Jag heter Lotta och det här är Hanna. Ja, hej på er! Ja, det är inte Lotta och jag som ska bygga er nya förskola. Vi är politiker i Varbergs kommun och som politiker gör man en massa olika saker. Bland annat är vi med och tar beslut om när nya saker ska byggas. Till exempel vägar, lekplatser eller som här en ny förskola. Hanna och jag har hittat några experter som ska bygga den nya förskolan. Vi ska få träffa dem snart. Men först kickar vi igång det här bygget med ett rejält spadtag. Är ni redo? Och... Hej! Hej, Filip heter jag. Jag ska däremot vara med och bygga er förskola. Ni är många barn som ska få plats, så förskolan den blir stor. 2 våningar hög och en stor utegård att leka på. Men jag kan inte bygga en förskola helt själv. Vi har bett Veronica och hennes kompisar om lite hjälp. Kul! Tack så mycket. Det ska bli jätteroligt att få bygga denna förskola. Som ni ser här så har vi redan kommit igång lite granna. Och man börjar med stora maskiner och plattar av marken lite granna. Och efter det kommer vi göra en stor betongplatta här som gör att förskolan står stabilt och bra. Och när plattan är färdig så kommer huset i stora bitar som byggs ihop här på plats. Lite som ett Lego. Och Veronica och hennes kompisar har fått ritningar av mig så de vet precis hur det ska gå till. Och det kommer bli jättebra. Men nu ska vi fortsätta jobba och vi ses i nästa film. Och har ni frågor fram tills dess så får ni gärna skicka dem till oss. Hej då, vi ses i nästa film. Nu kör vi.